Tack för din anmälan. Jag tänkte här berätta om flera spännande saker som händer på USIF Tennisskola under våren, sommaren och hösten. Vi har sommarläger för barn och ungdomar. Lägren är på dagtid under veckorna 25, 26, 32 och 33. Vi har också intensivkurser för studenter och vuxna under sommaren. Kurserna är på kvällstid veckorna 25, 26, 32 och 33. Under vecka 23 i tennisskolan kommer vi att genomföra KM-veckan där alla spelar ett mini-KM i sin träningsgrupp. Under USIF-dagen den 6 juni klockan 11 till 16 kommer vi att genomföra ett KM i generationsdubbel. Förhoppningsvis vill du spela stora KM när du nu har provat på att spela KM under KM-veckan och KM i generationsdubbel. Det stora KM:et spelas den 13 och 14 juni utomhus. På kvällen den 6 juni så har USIF Tennisskola en avslutningsfest. En höjdpunkt under hösten är en internationell tävling i rullstolstennis. Tävlingen kommer att spelas mellan den 15 och 18 oktober och här söker vi frivilliga som vill hjälpa till med tävlingen. Vill du veta mer eller är intresserad av att anmäla dig till någon av dessa aktiviteter så gör du det genom att kontakta USIF-receptionen.